Side 41 i kompendiet. Så er det skoleeksempelet vårt, bokstavlig talt. Og der har vi 12 skoleunger som har en vekt, og vi skal finne gjennomsnittet, varians og standardavvik. Og her ser vi observasjonene, det 12 stykk, og de har det tall. Og da tar vi først gjennomsnittet. Og jeg vet ikke om dere ser dette der, da, men der ser vi formelen. Vi bruker formelen der, og så igjen sånn som matematikk. Vi skriver først opp det matematiske uttrykket. X bar lik 1 over n, altså summen, og så tall. Og da ser vi det, at vi deler på 12, tar alle vektene og deler på 12, og da får vi 53 kilo. Så snittvekta til disse skoleungene der er 53 kilo. Så tar vi variansen. Da slår vi opp på side 42. Da tar vi variansen. Og variansen, det er formelen. Den der. Og da tar vi 12 minus 1. Det er litt sånn tekniske ting da, på, som vi ikke skal bruke så mye tid på. Hvorfor deler vi ikke på 1 over n? Hvorfor deler vi på 1 over n minus 1? Det er en korreksjon som vi ikke skal gjøre så mye ut av, og noen har den 1 over n, og andre har 1 over n minus 1. Vi skal ikke gjøre noe stort nummer ut av det her. Det er bare at det ene, det er noe konsistensgrunner og noe, ja, egentlig definisjonsgrunner, vil jeg faktisk si. Da setter vi inn i formelen og regner ut og tar altså det ene avviket, og for å regne ut standardavviket, eller variansen, hva er det vi må ha da? Da må vi ha snittet, ja. For den formelen her, den formelen der, den sier at det snittet der, det må vi ha. Altså, vi må ha snittvekta. Og snittvekta er 53, etter denne. 53,1. Og når snittvekta er det, må vi bruke den her nå og se hvor mye er hver person som avviker fra snittet. Så her har vi en første person, veier 51 kilo, og hvor mye avviker den personen fra snittet? 51 minus 53. Hvor mye avviker den første skoleeleven fra snittet? Hvor mye er i kilo? Ja, den er 2,1 kilo lettere enn snittet. Og da får vi minus, og så tar vi det i kvadrat og kvadrerer det. Når vi tar ting i andre som er negativt, hva får vi da? Noe positivt eller noe negativt? Positivt. Bra. Neste. 54 minus 53,1, det blir? Hva det blir? 1,1, blir det ikke det? 0,9, beklager. Beklager, 0,9. Oppe i de andre. Og så gjør vi sånn for hver enkelt. Og så regner vi ut, og så får vi 30 kilo i andre, ja. Det var en rar ting. Kilo i andre. Ok, men hvis vi da tar og regner ut standardavviket da. Standardavviket. For standardavviket SX, det er jo bare kvadratrota av variansen. Husk på det her. Det her kan dere skrive i store sammenhenger på side 41 og andre plasser. Sammenheng mellom varians. Skal prøve å praktisere nyttårsforsettet mitt med å skrive bedre. Og standardavvik, som sier det at SX er lik kvadratrot av SX i andre, altså STD avvik er lik kvadratrot av varians.
Standardavvik är lik kvadratrota av varians. Standardavvik är lik kvadratrota av varians. För så vad som sker då? Då tar vi 30 kvadratrota av 30,6 kilo i andra. Och när du tar kilo i andra gång kvadratrot, vad då? Vad får du då när du tar? För kvadratrot är det samma som? Och kvadratrot är det samma som upphöjd i en halv. Och det är det samma som 30,6 upphöjd i en halv gånger kilo i andra gånger en halv. Och vad är 2 gånger en halv? Det är 1. Och vad är kvadratroten av 30,6? Det är kalkisarbete. Kan dere checka att jag har gjort rätt? Alla tar fram kalkisen nu, den trenger vi. Vi trenger kalkisen. Ta den med på alla föreläsningar och alla övningar. Checka att jag har gjort det riktigt. 30,6 kvadratrot. Vad får du då? 5,5 akkurat eller? Ja, men då 5,5 det är nog det. 5,5 kilo i upphöjd i första, ja. Men när ting är upphöjd i första, då skriver det inte, för då är det brukar vara. Så vi ser då att varians, alltså sigma x i andra är lik 30,6 kilo i andra. Och så varians, det är inte så enkelt att förstå, för att kilo i andra, vad betyder det? Det är liksom vanskligt att förstå. Men vanlig kilo i första, det förstår ju alla. Det är 5,5 kilo. Så att det här, så vi kallar A6, två streck där och två streck där. SX, standardavvik, det är det som liksom har, ja, lite tullete sagt, något med verklighetens världen att göra. Standardavvik är egentligen det samma, bara att det är uppe i andra. Och vi tar bara kvadratrota mellan den ena och den andra. Ja, lite tullete sagt då. Så kan vi skriva det här. Virkelige världen är inte helt riktig, men vi kan ha det som en huskeregel, inte som en matematisk bevis på något som helst måte, men en huskeregel. Standardavvik, det har något med den virkliga världen att göra. Och det har egentligen varians här, då, men för att vi ska få en benämning vi har ett förhåll till, så tar vi kvadratrot varians och då får vi standardavvik. Den ligningen där, ja. Hvor står det han? Hvor er du han oppe? Det er min tolkning av den for varians. Da. Ja, la oss se på det. Hva det var du var han på varians? Hvor er den definert da? Jeg bare så på den formen som du nettopp brukte, hvor du la sammen alle de her. Ja, og den, ja. Er riktig. Nå er jeg med. Ja, bare et godt spørsmål. Den der? Jo, da får du hvert enkelt avvik fra gjennomsnittet. Yes. Så deler du det på utvalget. Ja. Og så er det alt mulig annet. Ja. Ja. Ja, nej, det är riktigt. Låt mig gjenta spørsmålet hans, för det var ett gott spørsmål. Han prøver å forstå den formelen her. Og den spurte meg, det er at det her er avvik fra gjennomsnittet for den første skoleeleven. I andre. Og så er det neste, det her er avviket fra gjennomsnittet for elev nummer to. Och när vi summerar det här och så delar på antalet och så spör den, hvis vi tar kvadratrot av det, är det genomsnittet av avviket? Nej, det är det egentligen inte. Det här är ett mål på hur stor osäkerhet det är, hur stor avvik det är från snittet. Låt oss ta ett extremt tillfälle för att illustrera detta.
La oss si at alle disse 12 skoleungene, alle sammen, veide 53,1. Akkurat. Det et ekstremklasse, men la oss si at det har skjedd. Hva hadde da det her vært for elev nummer 1? 0, ja. Og hva hadde det her vært for elev nummer 2? Og hva hadde det vært for de resterende elevene? Hva hadde standardavviket vært? Ja, og hva hadde variansen vært? 0. Så med andre ord, hvis alle sammen har nøyaktig samme vekt, alle 12 skoleelevene hadde samme vekt, så er det ikke noe usikkerhet. Det er ikke noe spredning. Det er ikke noe spredning mellom vekt. Alle veier 53,1. Og da får vi bare 0 pluss 0 pluss 0 pluss 0, som fortsatt er 0. Da er det helt... Da er fordelingen sånn. Hvis vi da ser her da, la oss si antall elever, og så la oss si her da, er 52 kilo, 53 kilo, 54 kilo. Da har du fått bare en der da, en strek opp. Bare en sånn syltynn strek uten noen spredning. Ingen bredde her. Det er bare en tynn strek. Ingen spredning. Så både standardavvik og varians er et mål på spredning. Det der har jeg veldig lyst at dere skriver på side 35. Hvis alle slår opp på side 35, så ser du at på side 35, helt nederst der, der har vi god plass. Har vi ikke det? Nederst på side 35. Her. Nederst på side 35. Da skriver dere det her. Standardavvik er lik kvadratrot av varians. Og begge deler er en mål på spredning. Mål på usikkerhet. Standardavvik er lik kvadratrot av varians. Det er en norsk utgave, kan du si. En sånn halvmatematisk. Og helmatematisk så ser det sånn ut. Og det står jo der allerede. Både standardavvik og varians er begge to et mål på spredning. Så hvis variansen er lik 0, altså hvis alle hadde vekta 53,1, så er det 0 pluss 0 pluss 0, og så får du 0, og det er variansen. Så hvis variansen er 0, hva er da standardavviket? Kvadratrot av 0, hva det er? 0. Så er det ene 0, så er det andre 0. Da er det ingen spredning. Alle veier 53,1, ingen spredning, ingen usikkerhet. To ting. Punkt 1, lokaliseringsmål. Der har vi flere ting, blant annet gjennomsnitt. Punkt 2, spredningsmål. Der har vi flere ting. Modalprosent, standardavvik, varians. Ok. Nå vil jeg at alle skal slå opp på side 43 i kompendiet, og vi skal se litt på aksjeanalyse. Øverst på side 43, vi skal se her, side 43, aksjeanalyse. Tabellene nedenfor viser aksjekursene i selskapene alfa og beta. Kursen på aksjene har blitt registrert på en periode på 5 måneder, og aksjekursen på måned 1 er 110, aksjekursen på måned 2 er 103, og så videre og så videre. Og tilsvarende fordeling i norske kroner, NOK burde være så her, ikke NKR, men NOK, er i henhold til de tabellene. Så kommer deres business.
Dere statistikere, dere får en hel haug med tall. Kanskje dere får bare en CD med tall. Visualiser dette her. Plotte, visualiser det, slik at vi ser om vi har en bunke med tall som skrevet på ark, så det mulig å skjønne det. Vi må analysere dem, og kanskje visualisere dem og plotte dem. Så en oppgave kan være plott all aksjekursen for alfa og beta i en graf. Og det var oppgave her faktisk, plott aksjekursene, og så skal vi svare på noen spørsmål. Her aksjekursene. Ikke dette her omtrent sånn som den bruker å være på Wall Street og så på TV2-nyhetene? Så ser vi jo hvordan ting går opp og ned. Aksjekursen kan stige en dag og ramle en neste dag. Med andre ord, det har variasjon. Det har endring. Hvis aksjekursen hadde vært helt flat, vært samme fra dag til dag, så hadde det vært 105 kroner en dag, 105 kroner neste, 105 kroner dagen etter der igjen, og så videre. Hva kan du si om spredninga? Null spredning. Hva kan du si om usikkerheten? Ingen usikkerhet. Ok, men la oss se noe på dette her, og slå opp på side 44. Bare ved styremetoden, så skal vi regne ut varians. Som lik. S, X I andre, er dere som husker formelen i hodet? En del på gange sigma, ja. Det var summen sigma. I for indeks. Og hva vi starter på? 1 og opp til Nils. Og ja. I andre. Hvis alle ligger på gjennomsnittet, så det 0 i andre pluss 0 i andre pluss 0 i andre. Hvis alle ligger på gjennomsnittet, så det 0 i andre pluss 0 i andre pluss 0 i andre. Og da har det ikke vært noen usikkerhet. La oss se hva det her betyr. La oss se på den blå først. Skal vi se, 180. La oss se på den blå først. Der ligger aksjekursen på 150. Den første dagen, er vi langt fra gjennomsnittet da? Nei. Så den der er ikke så veldig stor. La meg prøve å tegne dette her, bare sånn grovt sett. Der har vi den. Og så har vi den der. Skal vi ta en blå og så prøve å være litt pedagogisk og fargekode. Blå der, og så og det her, sånn cirka. Og så litt opp der. Og så hit ned igjen. Ja, jeg ikke så god på. Og så går den sånn, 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 sånn. Hvor store avvik er her fra gjennomsnitt? Er det lite eller stort? Veldig lite. Dette her. Veldig lite. Avviket her da, er det litt større, eller? Ja, der har vi avvik. Avvik fra gjennomsnittet. Har vi avvik der? Ja, der har vi litt avvik. Og der da? Og her da? Fortsatt, men det er lite da, men det er fortsatt litt. Så tar vi avviket der, i andre. Og da, når vi tar ting i andre, så får vi alltid positivt eller negativt. Ja, så tar vi det der i andre positivt, pluss det der avviket i andre positivt, pluss her har vi avvik positivt, pluss avviket der, pluss avviket der, og da får vi at SB i andre er lik, er det noen som har tallet? Hva er svaret? Side 40. Det er ikke sikkert det står det. Det er ikke sikkert det står. Nei, jeg har ikke regnet det ut. Nei. Det var litt dumt da. Men ok, da får vi i hvert fall et svar. Hvis vi gjør noe av det samme for den røde,
Jag har inte skrivit svaret här själv för att detta här är bara. Vi står den samman för en röd. Bara med stirrmetoden. Visst vi satte in den ena formeln och regnade den röd. Vill den röd eller den blå bli störst? Den blå, ja. Och det kan vi se bara med stirrmetoden. Man får det faktiskt regna ut vad det är som om vi satte in i formeln. Så vilken kurs har störst? Vad vill dere här bruka? Vill dere bruka spredning, osäkerhet eller varians? Vilken kurs har störst? Osäkerhet har ni vill ha brukt här. Vad dere vill ha brukt? Jo, det är stora variationer på en aktiekurs till för exempel IBM eller HP eller Apple. Det stora variationer, la oss säga si till aktiekursen till Apple, det varierar mycket från dag till dag. Stor osäkerhet. Ska du anslå aktiekursen till Apple? Nej, det är svårt att säga si, för det är så stora variationer, det är så stor osäkerhet, svårt att säga. Si. Då ska vi gå på det mest intressanta på kapitel 1, sida 45. Sida 45. Vem har hört om kovarians för? Upp med han. 1 2 Två personer, då måste vi gå ut från att låta som ingen har hört om det och vi startar helt från begynnelsen. Kovarians. La oss se en ting. For eksempel Volvo i Sverige. Volvo i Sverige, det var en stor internasjonal bedrift som har en del underleverandører. En av underleverandørene leverer en del utstyr til Volvo, som for eksempel skjermene og en del små ting som de sett sammen i Sverige. Og en del underleverandører der er veldig avhengig av Volvo og demmer sin kontrakt. Så la oss si da at Volvo går veldig bra i periode. Og aksjekursen deres, de selger mye biler, og aksjekursen deres går opp. Da må de si til underleverandørene, ja, nå har vi selv så mange biler at vi må ha enda mer av deres deler, for vi må produsere nye biler. Da vil nok sannsynligvis også den underleverandøren oppleve at oi, nå får vi store ordre fra Volvo, mye produksjon, og vi får økt overskudd, og også vår aksjekurs på vårt underleverandørfirma går også opp. Med andre ord er det en sammenheng mellom aksjekursen til Volvo og aksjekursen til deres underleverandører. Et ja-nei-spørsmål. Er det et sammenheng der mellom Volvo og deres underleverandører? Ja. Så hvis det går dårlig med Volvo, hvis de går kunk, skal jeg til å si, og de underleverandørene er helt avhengig av Volvo, da går de sikkert kunk dem. I hvert fall mye dårligere. Spørsmålet er det en sammenheng mellom Volvo og underleverandørene? Ja. Skal vi være mer precis og si, er det en korrelasjon mellom Volvo og underleverandørene? Ja, det er det. Og korrelasjon er precis definert. En sammenheng, hva betyr det? Altså det er liksom vanlig norsk ord, og det kan være litt upresist, og folk kan tolke det på forskjellige måter. Men en korrelasjon og en kovarians, det er en sammenheng mellom Volvo X og underleverandøren Y. Med andre ord, hvis du går oppover og bra med Volvo, så går det selvfølgelig oppover og bra med underleverandørene. Hvis det går dårlig med Volvo, så går det dårlig med underleverandørene. Altså, de følger hverandre. De er korrelert, og de har en kovarians. Og vi kan si da, hvor sterkt korrelert er de? Er de mye korrelert? Eller er de lite korrelert?
Och för att svara på det, då kan vi regna ut en størrelse, så si något om det där. Jo, den är så och så korrelert. Eller så och så mycket korrelert eller så och så lite korrelert. Och det är då ting börjar att bli intressant. För det vi har lärt om nu, det är lokaliseringsmål, genomsnitt på plantan. Spredningsmål, varians på plantan. Och det skönjer vi kan. Lokalisering, spredning. Och det tredje och sista i kapitel 1 är korrelation eller kovarians. Om den ene är avhängig av den andra. Låt oss ta bara ett extremtillfälle. En helt annan ting då. Alltså vare i Molde är helt oavhängig av vare i Kina. Där är inte korrelation. Det är helt ukorrelerat. De är helt oavhängiga. Alltså om det är vinter och dåligt väder här så kan det vara sommar och sol i Kina. Så det är inte något sammanhang. Men hvis jeg sier at nei, været i Ålesund, eller været i Kristiansund, det er snø i dag. Hvis jeg får vite at ja, det snør i Kristiansund i dag, ja, da er det ganske stor sannsynlighet for at det snør i Molde. I hvert fall sånn noenlunde samme vær. Men om det snør i Shanghai, ja, om det snør i Molde da, det betyr ingenting. Ingen korrelasjon. Ingen sammenheng. Ingen kovarians. Och det är då ting börjar bli intressant för visst dere ska bli börshaja på Wall Street. Då ska jag fortälla dere en sammanhang. Det är att nu gick den och den aktien upp. Man är det något, för exempel baserat på historia, är någon korrelation mellan den A-aktien som gick upp och den B-aktien som nu ligger till salgs. Så kanske jag kan köpa den för en rimlig peng idag för att jag förväntar att A-aktien gick upp igår, så förväntar jag att B-aktien också går upp. Kanske en dag eller två efterpå. För vi vet att det är en korrelation mellan A-aktien och B-aktien. Ja, men då är jag lurig, då köper jag B-aktien för 100 000 och så sitter jag och väntar en dag eller två och så kanske de hoppar lite upp i kurs. Och då har jag tjänat pengar, då har jag fått en värdeökning. För att vi vet att det är en korrelation mellan aktien och så står det och studerar A-aktien, det är Volvo för exempel. Jo, da de går kjempemykje opp, og Volvo har fått en ny V70 som er kanongodt salg i USA. Børsen går rett til himmels. Og så kommer Raufoss Industrier som leverer aluminiumsdørene til Volvo. Nå ser vi at de Volvo selger så godt at vi vet vi kommer til å få en ny utvidet kontrakt. Så da jeg lynrask i å kjøpe aksjer på Raufoss Industrier. Og så går det et par dager eller et par uker eller noe sånt. Kanske timmar för den saks skull. Ja, och så går Raufoss Industrier sin aktie också upp. Det är korrelation. Då börjar ting bli intressant. Och den størrelse som säger hur korrelerat med om de är mycket korrelerat eller lite korrelerat, och den heter empirisk kovarians. Ja, och då är jag på sida 45, stämmer det? 1-3. Statistiska mål. Två variabler. För det vi har gjort första i kapitel med lokaliseringsmål och spredningsmål, då var det bara en variabel. Det var bara en x. Och så höjden dockers, det var bara 1x. Aktien till alfa och beta, det var bara en a där då, man x då, en variabel. Men här ska vi sammanligna en variabel med en annan. Och då gick vi spille ett hack upp alltså. Nu ska vi sammanligna två forskjellige variabler, en x-variabel och en y-variabel. Vi ska inte bara se på en variabel. För då brukar vi genomsnitt av varians och spredning och lokalisering. Nu ska vi se på om den ene variabeln har sammanhang med den andra, alltså är två variabler i bilden. Så då kollar vi den här definition. Empirisk kovarians som är
S, X, Y är lik 1 över n minus 1. Och så är summetecknen från 1 till n, så kallar sigma av X, Y minus X bar gånger Y, Y minus Y bar. Sida 45. Empirisk kovariant S, X, Y. S, X, Y vid n minus 1. Och så är det X minus X. X, Y minus X bar. Och det är tillsvarande för Y. Och så vi har två stycken. Låt oss ta ett exempel från logistik så kan vi förstå lite vad vi snackar om. Här till nedet på sida 45. Ett transportfirma har varit mottag för vångtången specialgods. Det tar svårt lång tid att lasta av ett vångtåg med denna typ av last. Transportfirman gör därför en måling per dag i en period på 10 dagar. Så kommer ett tillfälligt vångtåg in mot varumottaget och vi tallar antal vagnar som står i kö. I tillägg så måler de väntetiden Y för det ankomna vångtåget. Så här har vi två variabler och det är dessa två variabler. X, antal vagnar som står i kö och Y är väntetid. Och då spör jag sammanhängen. Tror du att det är en sammanhäng mellan väntetid och köa? Alltså, visst det är 200 trailer framför mig i kö. Är det rimligt att förvänta att de måste vänta länge då? Ja, det är en knallstark korrelation. Och visst det är bara en eller två trailer framför så går det relativt fort. Alltså, det är en steinhard korrelation. Det är ett extremt tillfälle detta här. Man tror med i aktiemäklingskurs i Wall Street så är det mycket mitt emellan. Och det är då ting börjar bli intressant. Ska vi köpa aktier eller ska vi låta vara? Men låt oss hålla oss till logistik nu. Vångtåg och kö. Så låt oss plotta detta här. Och här ser vi lite fördelningen. Antal vångtåg i kö och så antal väntetimmar. Alltså, visst det är två vångtåg i förhållande kö så tar det 3 timmar. Visst det är överst på sida 46, 12 vångtåg i kö, så tar det 11 timmar väntning, det är ganska länge. Och visst det är 10 vångtåg i kö så tar det 12 timmar. Då har vi plottat detta här. Och då ser det sån ut. Och då har jag lyst att ni ska skriva på när ni ser en figur. Vad vill ni göra då? Det första och ser en figur. Då kan se en figur, vad har du lust att skriva på också Anna? KX är ja och KY. Så låt oss skriva på det här. Vad var det? Det var Y här var det? Och X. Vad är X för något? Antal vångtåg ja. Antal vångtåg. Med antal vångtåg, jag ska skriva i kö då om du vill. Så står det föran det. Okej, okay. Och vad var Y för något då? Ja, eller väntetid om du vill, i antal timmar. Väntetid. Väntetid. Och här är antal timmar. Och nu ska jag pröva det bästa ämnena här. Och tegna så figuren där, men det är inte så enkelt. Där och så där. Ja, låt oss se att det är så någorlunda verkligheten. Ja, så låt oss se på detta där. Vad är tendensen här? När antal vångtåg ökar så är föran oss i kö. Vad kan vi se om väntetiden? Går den uppover eller går den neröver? Då ökar den här. Så här är det så att för små värdier av x har vi då små eller stora värdier för y. Det är riktigt. Små och små. För stora värdier av x har vi då stora eller små värdier av y.
Så store, store og små, små. Altså x liten y liten. X stor, hva det impliserer? Ja, det er rett. Så hvis vi nå tar og regner ut korrelasjonen til den her, først da så må vi regne ut snittet, for den trenger vi. Ikke sant? Først, hvis vi skal regne ut nå, så må vi først regne ut snittet for x, som er antall forventet vogntog forover seg kø, og y er forventet ventetid. Eller gjennomsnittlig ventetid, mener jeg. Så når vi først har regnet ut dem, da kan vi sette inn i formelen og få et tall 90. Søren, hva det betyr da? 90, hva for noe? Dette skjønner jeg litt av. 90. Ok, kovariansen 90. Hva det betyr da? Er det lite eller mye? Er det mye? Er det 90%, eller hva er det å snakke om? 90 hva? Er det her mye eller lite korrelasjon? Vi skjønner jo at det kanskje burde være noe som er sterkt korrelert, da, men 90 hva for noe? Er det 90% da, eller? Det er det som er problemet med dette her nå, er det at vi vet ikke om 90 er et stort eller lite tall, så vi må sammenligne med noe som er naturlig å sammenligne med. Og når vi gjør det, da må vi sammenligne med og dele på vanlig standardavvik, på den måten der. Slik at hvis vi har SXY oppe, og SX, og deler på SX og ganger SY nede, da er dette bare en, kaller vi en korrelasjonskoeffisient, som ser slik ut, kaller den RXY, som er lik SXY, delt på SX alene, delt på SY alene. Og denne kalles korrelasjonskoeffisient, KOR-KF. Og den har noen spesielle egenskaper, nemlig at den ligger mellom minus 1 og 1. Så skriver jeg pil på den der. Skriv det der gjerne med egen håndskrift. Og så skriver dere pil ned på 147. Det er 147-ligninger. Og skriver pil ned i boksen der og sier at RXY må ligge mellom minus 1 og 1. Det kan aldri være noe annet enn det. Noe mellom minus 1 og 1. Så skriv gjerne det på 147. DNA på 147, RXY er mellom minus 1 og 1. Men slå også opp på side 45, øverst på side 45, og så ser du på ligning 140. Og så skriver du det her, at 140 skriver pil til 140. Og 140 kan skrives kan ha alle mulige verdier. Pil til 140 kan ha alle mulige verdier.
Och när jag skriver det, då har jag lust att gå tillbaka igen till vårt exempel. Till vår, då går jag på sida 50. Så regner jag ut på sida 50. Nederst på sida 50 så tar jag och regner ut Rx, Rxy, helt nederst på sida 50. Och för att göra det så är det att först måste jag ha Sxy, den här regnar ut för sig själv. Och det här, vad kallas det där? Sx. Vad kallas det där för något? Sx. Vad är Sx för något? Standardavvik, ja. Vad må vi ha för att regna ut Rxy? Vad slags störrelse hade vi trengt då? Vi trengt standardavviket till. Och vi trengt standardavviket till. Och vi trengt kovariansen mellan x och y. Med andra ord, för att regna ut en karn där så trenger vi tre störrelser. Då ser vi svaret 96. Då får vi 96. Ge mig en konklusion, ge mig en kommentar. För det vi nu snackar om, det är vångtåg och väntetid. Ge mig en kommentar på korrelation eller kovariansen. Kovariansen mellan väntetid och antal vångtåg i kö. Vad är kovariansen? Och mellan dem, är den stark eller svag? Extremt stark. Jag ville faktiskt sagt, den är inte 90% som vi trodde för. Men du kan kanske i en viss grad säga det är 95%. Och är det positiv korrelation eller negativ korrelation? Ja. Visst vi går för exempel till iPhone vår. Tror du att det är en sammanhang mellan pris på iPhone 5 och hur många du säljer? Så visst du tar prisen extremt hög på iPhone 5, hur tror du det vill slå ut på säljet? Positivt eller negativt? Negativt, ja. Visst du halverar prisen på iPhone och den går neråt, vad vill då ske med säljet? Det vill gå upp, ja. Är det då negativ eller positiv korrelation? Negativ, ja. Det är helt rätt. Så detta här är ett mål på hur starkt två observerade störrelser x och y är kopplade till varandra. Låt oss se på några exempel. Se på sida 49 allesammen. Här har vi x och y. Och så har vi plottat x och y på denna måten. Ser dere, kan dere förklara varför r är som en är? Först och främst, varför är r negativ? För den här är negativ. Varför är r negativ? Jag också kan förklara mig varför R är negativ. Låt oss tänka på det här med iPhone. Låt oss tänka bara iPhone då, att y:n är låt oss säga pris och x:n är antal sålde. Är det rimligt? Låt oss pröva. Visst det här är antal sålde. Så ser vi då att okej, okay, visst vi här så är prisen väldigt hög. Sant? Då är vi här nu på akkurat på detta punkte. Visst vi akkurat på detta punkte, vad kan vi se si om y-värdet här? Är den hög eller låg? Den är hög för den är här uppe. Och den här uppe så är det hög pris. Vad är då den tillsvarande x:en? Är den stor eller liten?
Ja, så hvis prisen på iPhone veldig, veldig høy, så det få iPhone. Ok, la oss se på den der da, for eksempel, eller kanskje denne. Hvordan verdi er X her? Er X stor eller liten? Stor, ja. Altså, vi selger mange iPhone'er. Vi selger en hel haug med iPhone'er. Men hvis Y er prisen da, på det punktet der, er prisen stor eller liten? Ja. Er det en positiv eller negativ korrelasjon? Hva er stigningstallet til den, i hvert fall nesten, rette linjen der? Positivt eller negativt? Det er negativt, ja. For det her er nesten en rett linje, og den går nedover. Og når den går nedover, da er det positiv eller negativ korrelasjon? Negativ. Hjelp meg så med den linja der som 50. Nei, det var ikke så bra. La oss ta 0. Hva korrelasjonen her? Hva sammenhengen? Hva sammenhengen mellom X og Y i det tilfellet der? Ingenting. Det ingen sammenheng mellom være i Molde og være i Kina. Ingen korrelasjon, skriv det her. Eller ingen kovarians. Ingen sammenheng mellom X og Y. Skriv det her. Ingen sammenheng mellom X og Y. Ingen sammenheng mellom X og Y. Hva har dere lyst til å skrive her? Nå kan dere bestemme selv. Gi meg et forslag. Hva vil dere skrive der? Er det sterk eller svak sammenheng? Sterk, det 90% om du vil, i hvert fall veldig sterk. Er det positiv eller negativ sammenheng? Sterk, negativ sammenheng mellom X og Y. Hvem der da? Gi meg et forslag. En blank. Kan R blir større? Nei. Hvordan, du skal ha en kommentar til den der. Gi meg et forslag. Sterk positiv, ja. Vil nesten sagt. Perfekt positiv. Perfekt. Nå skriver det her med tegn, for det må bety noe, og med perfekt vegne vi da at kovariansen er perfekt, altså 1. Perfekt positiv. Sammenheng mellom X og Y. Så det er en veldig sterk, i hvert fall om ikke perfekt, det er det nok ikke, men en veldig sterk sammenheng mellom Volvo og Raufoss Industrier. Så finner du selvfølgelig alt midt imellom. Og her er noe, og der er det vanskelig å si, men det er litt negativt ser det ut som. Og det kan være en sånn linje her, men det er ikke så enkelt å si. Neste time skal vi ha en kort time. Den blir bare 15-20 minutter. Da skal vi avslutte. Skal gi en avsluttende kommentar på kapittel 1. Og skal jeg vise dere en video.